Ja, god morgon. Vilken tur att vi gjorde Holmavik igår, för idag blåser det och det regnar något så in i bänken. Frukostintagen, Berta är igång. Nu ska vi åka och tömma och fylla och sen ska vi dra söderut längs västkusten så att vi lämnar fjorden. Vi har eventuellt hittat en trevlig väg idag också, men det blir vi snart varse om hur trevlig den är. Precis. Ja, nu drar vi. Gråvattentömning är ingenting som växer på träd på Island, kan jag säga. Men här har vi en jättefin platta, så att då passar vi på att tömma. Man får hushålla med vattnet just för den anledningen med gråvatten. Vi passar även på att fylla vår färskvattentank. Funkat jäkligt bra med det här förfiltret faktiskt. Vårt lilla experimentfilter. Alltid kul att se vad för skit man kan plocka ut ur vattnet. När det är grova partiklar då blir det rätt så uppenbart när det är en glasbehållare. Ja, så vill jag bara ge en liten shoutout till Andreas på offgrid.se. Vi hörde precis vad som har hänt och det är fruktansvärt. Vi tänker på dig och hoppas på att du tillfrisknar snabbt och är på benen igen. Ta hand om dig, gubben. Kommit fram till dagens camping efter en riktigt trevlig körning faktiskt. Nu är vi så hungriga så att det har varit storkok och nu är det dags att hugga i. Ser riktigt smarrigt ut. Mums filibaba. Riktig lyx i husbilen. Basilikan tog vi med oss hemifrån. Den har tjänat oss väl och vi har faktiskt hållit den vid liv. Men nu börjar den bli lite skralt mellan kvistarna. Ja, ska vi gå och göra rätt för oss? Japp. Det gör vi. Dala hotell, det verkar vara de som äger campingen. Gud vad lyxigt. Både pool och dusch inkluderade i de här campingavgiften på 5 000 spänn. Det var 5 000 isländska. Ja. Nu ska vi gå upp och kolla på den varma källan. Ja. Ja, här är något gulligt här uppe tror jag. I see smoke. Litet omklädningsrum där inne.
Ja, och den lilla varma källan ska vi ta och besöka lite senare, tänkte vi. Och detta är inte en helt ovanlig syn, att det är av den här geotermiska källan här som varmvattnet kommer för att driva den lilla bassängen där borta. Ja, de här små varma polerna eller geotermiska källorna, de finns nästan överallt här på Island och vi älskar det. Den ena är varmare än den andra. Så att man vill ju gärna ha, den här var 38-40. Hade varit nice, lite varmare. Men man kan inte få allt. Det är himla mysigt i alla fall. Så här är den lilla campingen då, ett litet servicehus och toaletter här rakt fram. Det är väldigt enkelt. Och såklart ett vattenfall ovanför ditt huvud. Såklart. Som vanligt. Nej, det är så jäkla gemytligt. Alltså, jag älskar det här. Vilket land! Men ska vi gå och byta om och hoppa i plåret? Jag tycker det. Ja, det är så himla fridfullt. Man ligger och myser varmt och gött och har ett porlande vattenfall i bakgrunden. Och, det är riktigt special här. Alltså. Ja, men det är det. Det är underbart. Det gör ingenting att regna. Det är lugnt. Vi är vana. God morgon, god morgon. God morgon, god morgon. Så här ser det ut varje morgon. Vi sitter och kollar uppdateringarna för vägarna och det gör man på en jättefiffig app. Japp, som heter Vägur. Och där uppdaterar de varje morgon de här F-vägarna, men även vanliga vägar. För de kan också vara stängda såklart. Och där såg vi den vägen vi körde till Landemannalagur. Den är dessvärre stängd nu, inte för att vi ska köra den igen. Men det ena behöver inte utesluta det andra. Oftast vad vi har märkt nu är det att vägar öppnar mer och mer. I slutet på juli så är nästan det mesta öppna, lite beroende på om det är någon kollaps eller från berg eller det är höga vattenstånd och så vidare. Men vägen vi körde på igår var jäkligt trevlig och det fick vi faktiskt ett tips från en lokalbo från Holmavik, men han bor i Sverige, Bjarki, du vet vem det är. Den vägen är inte ens utmärkt på Google Maps, så det hade varit väldigt krångligt att hitta den. Men är det så att ni är intresserade av att köra den vägen så har vi koordinaterna till början och slutet på den. Det var väldigt, väldigt trevlig väg. Det var det verkligen. Och när vi kikade på Google Maps, så den var ju ändå på, så var vi ute och körde i floder och på berg och allt sånt där. Det fanns liksom ingen väg. Det var lite roligt. Och det är en mountain road. Så att där kom vi fram utan några som helst problem. Det tog man upp på det. Då börjar vi bli klara. Man har alltid lite svårt att slita sig. Detta stället har varit helt fantastiskt. När ni ser ju runt omkring här är ett fåtal hus här ute på landet. Men det är så lugnt och det är så skönt. Det enda man hör det är porlandet från det vattenfallet där. Alltihop packat och klart och redo för avfärd. Vi börjar dra oss söderut som ni har förstått, sydväst och ner mot Reykjavik. Men innan vi kommer till Reykjavik så ska vi ha ett stopp till ute på Vischan som vi gillar. Japp. Eller Vischan och det är Borgarnäs, va? Ja, och sen är det ju ut på den peninsulan. Den rätt ut, det är ju en sån liten... Kirkkuppel. Ja! Ja, men då har vi nått Kirkjufell. Och det här tror jag att några av er känner till. För vad jag förstår så är det här berget en del av där de har spelat in Game of Thrones. Fast det är jäkligt vackert.
väldigt dramatiska berg i min åsikt. Här finns även ett litet petit vattenfall som vi ska ta och kika på. Och på denna platsen här är en parkeringsplats. Man kan parkera, kostar lite pengar. Tror det var 1800 isländska. Och detta är väldigt smidigt för det ligger ju på vägen till dit vi ska. Så att det är ju ingen omväg som krävs. Vi har ett stopp till innan vi når vår camping för kvällen. Ja, det var rätt vackert ändå med den här lilla bergssnoppen där i bakgrunden och där vattenfallet. Men det var jättefint. Ja, det är det. Väl värt ett besök får jag säga. Ja, och allt är kul med Game of Thrones, såklart. Så är det ju. Även fast jag inte har sett någon av dem. Fast det har jag, för oss båda. Ja. Var bär du av nu då, älskling? Till den här svarta kyrkan. Jag tycker den ser lite cool ut. Ja, den ser väldigt, väldigt vacker ut. Så vi tar och åker dit, tycker jag. Ja, men det låter som en plan. Då drar vi. Ja. Ja, nu står vi framför den svarta kyrkan här i den här peninsulan Snæfellsnes. Kan inte uttala det. Budakirka, och den är svart på grund av att den är målad med kära. Man hade inte råd med färg för. Och kära är som en regnjacka för trät tydligen, så att det står emot väder och vind. Yep. Och det krävs ju, för den ligger ju alltså precis nära havet. Och den här kyrkan är fortfarande aktiv. De har dop och de har bröllop här. Ja, bara några minuters gång ifrån kyrkan så är man nere på den här stencoola vulkanstensstranden, om man kan kalla det. Ja, det är läckert. Då har vi kommit fram till Borgarnäs camping. Japp. Och 13,5 grad och 13,5 grad och vacker himmel. Det är grejer det. Vi gillar. Ja, här verkar finnas det mesta vi behöver. Det är färskvatten som gäller. Här finns till och med dusch. Vilken jäkla lyx alltså. Toaletter och sopor och grejer. Så att enda jag inte ser här, det är gråvatten. Gråvattentömning verkar inte finnas. Jo, det fanns där med gråvattentömning också. Det är ju fullträff, älskling. Det är nästan som man går springer iväg och köper sig en isländsk trisslott. Ja, och kalaset gick på 4400 isländska. Ja, han låg på att duscha och jålar som en liten prinsessa från kabyssen där. Men vi har vaknat upp till en helt fantastisk dag. Och inte nog med att det är schysst varmt väder ute, eller varmt, det är 11 grader. Fan, vi har ingen kondens på fönsterna. Det är helt magiskt. Redo fin nu, fru Eliasson? Oh yes, redo för en ny dag. Härligt. Ja, och denna dagen kommer att leda oss in till huvudstaden på Island. Nej, jag ljög fan ta mig. Det är 15 grader ute. Jag tror att det är rekord för den här resan. Men nu börjar sommaren komma. Nu är det juli. Och ju senare vi kommer i juli, desto bättre väder kommer det bli. Okej, vi har fått något litet
larm där på låg batterispänning i frysen. Vi har ju såna här Ruvi-tags. Och de är ju nice. De är ju sådana små puckar man sätter lite överallt där man vill ha dem. Vi har en vattentät bak till under bilen och sen har vi en i frysen, en i kylen och en i bodelen. Hur mäter ni er temperatur i husbilen? Eller ni kanske bara tar det som det är? Då har vi en bland annat. Ja, vi tycker det är jäkla smutt i alla fall. För då vet man både temperatur och historik, hur det har varit de senaste 24 timmarna och luftfuktighet och så vidare. Ja, allting är kittat och klart och vi är redo för att dra in till Reykjavik. Jag är nästan lite nervös. Jag kommer få torgskräck igen. Ja, finns risk. Det är många människor där inne. Det är mer än en tredjedel av Island som bor där. Japp. Oh. Ja, men innan vi drar så är det dags att fylla på lite färskvatten för det var tydligen lågt i tanken. Men en observation som vi har märkt här på Island. Vi filtrerar ju vårt vatten med den här transparenta lilla glasskålen som ni ser. Så vi ser alla partiklar och allt skit. I Sverige, väldigt mycket sådant. Det svarta i botten där är ifrån Småland. Inte ifrån Island. Så att väldigt lite partiklar i vattnet här, men kalk. Men annars väldigt rent och fint. Mycket rent och fint. Men vi kör vårt filter på bypass 0 för att ta ut så mycket kalk som möjligt. Men alltså jäkligt gott vatten. Verkligen. Ja, men jag gillar det isländska vattnet. Sjukt nöjd. Ja. Ja, Borgarnäs har inte så mycket att säga. Det är en helt vanlig stad med lite matkedjor och bensinmackar och butiker. Det är inget mer än så. Men det finns en sak som sticker ut och det är faktiskt vår favoritvodka. Reika. Ja, och den kommer härifrån. Vi står faktiskt utanför Reikas lokal. Väldigt tinten säger det på utsidan. Där är ingen skylt som visar att det är Reika förutom mitt på den lilla dörren där. Tyvärr, det är söndag. Nej, det är lördag. Tyvärr, det är lördag. Så att de har inte öppet idag. Annars hade vi gärna gått in. Ingen provsmakning för vi vet hur det smakar. Men det hade varit kul att se i alla fall. Men nu skiter vi i spriten och drar mot Reykjavik. Nu har vi cirka 2 timmar in, ner, söderut. Ja, då har vi anlänt till ett väldigt soligt Reykjavik. Härligt. Ja, men det ser ut som ett schysst ställe ändå tycker jag. Ja, men det tycker jag. Ja. Det var rätt pricey. Vi betalar cirka liten bit norr om 600 kronor natten. Och vi ska vara här i 2 nätter. Kolla den ja. Så jäkla fet alltså. Ja, det är rätt kul för man vet aldrig vilka bilar man stöter på. Den här är från Montana, verkar det som. Ja, det är väl egentligen första gången här på Island som vi kan kalla en camping. Här finns det ju allt som man brukar ha på campingar. Alltså tvättstugor och rejält med matlagningsytor och sociala ytor och dusch och toalett och allt sånt här lyx. Litet café och... Ja. Till och med en liten fish and chips holk som är stängd för tillfället. Men den öppnar väl lite senare. Ska vi säga där. Ja, stort. Ja, här var det incheckning klockan 1 och det är hon nu. Så nu tar vi och rullar in på vår plats. Berta är på plats och vi är på G, ryggande på och kittade redo för Reykjavik. Ready? Okay, ready, and in 3, 2, 1. Welcome to the podcast. This is Tatiana AI podcast, and we are doing an impromptu here in Iceland. And we've just met these beautiful people who have the same camera as we do. And of course they have a YouTube channel because who doesn't have a personal brand? Our third home on YouTube. Awesome. I've already subscribed and you should as well. So, what I'd love to talk about, you have probably the most interesting story out of anyone I've talked to so far, out of any guest. Ja, vilken himla oväntad och trevlig eftermiddag detta blev. Alltså då har vi ju varit med i en liten podcast och haft en liten middag tillsammans med de här underbara människorna. Tatiana och Cliff från Arkansas, USA.
Det har varit supertrevligt, men nu fortsätter vår lilla hike i Reykjavik. Älskling, blir det glass nu? Oh yes, definitivt. Det kvittar vilken temp var vi än är i världen. För det ska alltid vara glass. Du är galen. Du är som ett barn. Och jag älskar dig. Tre kulor. 2 500. Isländska pengar. Det är tur det. Men ändå. Men det var gott. Visst var det gott? Den var jättegod. Jättegod. Kokos. Det är faktiskt ett minne från vår bröllopsresa på Kap Verde. Då åt vi kokosglass. Då åt vi kokosglass. Och det var nice. Sen det så bara blev det kokos. Finns det kokos så tar vi kokos. Och pistage. Ja, i en så färgglad och underbar liten stad som Reykjavik så finns det även detta. Och om inte det får att lista ut vad det är så kanske detta kan hjälpa er på traven. Har ni inte än knäckt nöten så kommer den här. Ja, ni läste rätt. Ja, välkommen till en ytterligare en underbar dag här. Blå himmel, ja, nästan helt blå. Och vi är kvar i Reykjavik faktiskt. Vi tar en riktig chill-dag idag. Till sovmorgon och bara myser. Men det är gött att ha sån här mysdagar, eller hur? Jättehärligt. Och sen när det är lite skönare väder idag också så vi kan ha öppet och sitta ute lite. Ja. Precis. Bara relaxa. Exakt, och komma ikapp på lite saker och ting som behöver justeras. Justera lite gångar på bilen och ja, det är bara en sån slappar då. Precis. Jättegött. Och vad blir det för något smaskigt idag, hjärtat? Idag till en liten sen lunch så tänkte vi göra lite svensk mos och lite köttjärnlig och vegetariska substitut till yours truly. Ja, vi gör det enkelt för oss. Som sagt, hemma skulle jag aldrig komma på tanken att göra pulvermos. Jag älskar att göra riktigt mos, men här i husbilen funkar det. Fast med rätt kryddning så tycker jag att det är helt okej. Det blir jättebra. Jättebra. Sjukt nöjd, ska jag säga. Lite salt och lite pepe. Det blir gott. Och här inne då så tillagas köttet och vegetariska substitutet för att vi har ju ingen stekpanna som är vän med en induktionshäll. Någonting vi ska ta och införskaffa. Ja, men det ska vi ha. Så vi kan använda hällen till att steka ut också. Nam. Ja, det ska bli gott med ett käk. Ja, det ska bli jättegott. Korv med mos alltså. Gött mos.